挺亮。Tamam, bunu sonra sıçan sen hiç anlıyor musun? Ja, min kula där också nu så. Ja, ni var redan igång, ja. Ja. Oj. Men för fan, för snabbt är det tröppigt. Ja, det är alltså nu att hoppa från berget helt till hädda. Nej, fan, jag rullar ner. Spåna var uppe, tror jag. Igen. Jag tror inte det räknas som att du dör. Nej. Så tur är. Där städer den här jävla snubben. Han är ju nedgrävd någonstans också. Här är han. Ja. Hittar du han? Skjut upp missilen då. Ja. Japp. Kommer. Ja, oh, där är han i lilla jävlar. Jävlar. Där är han i lilla idiot jävlar. Jävlar. Oh, shit, inte bra. Såja. Oj, han blev lite i huvudet. Det är det jag. Jag har bara tappat den på huvudet då. Ja. Men vad händer det som inte? Du kan ju sätta in stenar så ger det upp, alltså bokning till den. Ja. Jag tror jag kan göra sig smart om det är det man satsar på. Yes. Good. Det är ju rätt skönt, de ökar ju level med oss.
Vem? No armor. Ah, a bright light in my home. Stay alive, Slayer. Keep him busy? Oj, jag fick nya monster-grejer. Mm. Fan, får jag byxa? Ja, just det. Oh, det är en rare of course igen. Så är massa fester överallt. Men det är bra. Nu så jag kan göra det också.